Eftermiddagens första talare kommer här, kommer nu, redan omnämnd. Torkel Klingberg, välkommen fram. En varm applåd. Ja, Torkel, vi nämnde ju ditt namn här med debattartikeln. Spännande. Vi kommer att prata lite mer om det. Jag ska släppa in dig på det. Jag bara introducerar dig såklart också. Du är professor i kognitiv neurovetenskap vid Karolinska institutet och forskar ju om barnhjärnans utveckling. Mm, ja. Och du har, om man har läst en del eller till och med studerat de här frågorna, så har man ju också säkert läst några av dina böcker. Du har ju skrivit både läromedel och populärvetenskapliga böcker i ämnet. Och om jag har förstått rätt, så kom du ut med en bok väldigt nyligen också, eller hur? Stämmer. Framtidens digitala lärande. Ja, precis. Och därför så är det såklart en av anledningarna till att du skrev debattartikeln. Men nu ska du få tala om hjärnans utveckling och du ska få tala om vilka faktorer som påverkar och spelar in. Mm. Så sen är det din talken. Mm. Tack så jättemycket. Det är jätteroligt att vara här. Tack för inbjudan, och det är jätteroligt att Hjärnfonden vill satsa på just barnhjärnan, eftersom det är ett forskningsområde som ligger mig varmt om hjärtat. Barnhjärnan genomgår ju en fantastisk utveckling från tidig spädbarnsålder genom hela tonårsperioden ända upp till tidig 20-årsålder. Och den här utvecklingen möjliggör utvecklingen av en rad olika funktioner. Det som jag och min forskargrupp framförallt fokuserar på är den kognitiva förmågan och den kognitiva utvecklingen, det vill säga utvecklingen av tänkande. Tänkande är ju många olika funktioner, såsom koncentrationsförmåga, problemlösning och arbetsminne. Och arbetsminne är här förmågan att hålla information i huvudet under en kort stund, till exempel medan man löser ett problem, eller komma ihåg vad det är man ska koncentrera sig på. Både koncentrationsförmåga och arbetsminne är viktiga för inlärning. Vi behöver välja ut och hålla kvar den information som vi ska lära oss. Så den kognitiva förmågan är en förutsättning för inlärning, otroligt viktig för skolarbete, prestation och utveckling och för senare arbetsliv. Och vi ser nedsatt kognitiv funktion i en rad olika grupper. Barn med ADHD har i genomsnitt en nedsatt kognitiv arbetsminne till exempel. Hjärnskador kan påverka kognitiv funktion. Allt från hjärnskakning till stroke. Och till exempel barn som genomgått cancerbehandling får nedsatt kognitiv funktion som påverkar deras skolprestation. Så det här är ett viktigt område, och vad som är väldigt spännande att försöka ta reda på är ju då hur både miljö och genetik påverkar hjärnans utveckling och påverkar den kognitiva utvecklingen. Och jag tänkte prata lite grann om vad vi håller på med i min forskningsgrupp och de senaste åren, och börja med att titta på tonårshjärnan och hur den påverkas av miljö och genetik. I den här studien så tittade vi på tonåringar som vid första undersökningstillfället var 14, andra gången 19. Vi undersökte deras arbetsminne och analyserade någonting som kallas för cortical surface area, alltså hjärnbarkens yta, som man vet är väldigt viktig för kognitiv funktion. Vi ville ha ett mått på genetik, för att det har varit svårt att studera det här. Och nu finns det nya genetiska redskap. Tidigare har man tittat på enstaka gener ofta, men de förklarar väldigt lite information. Nu finns det ett nytt mått som kallas för polygenetic score. Det betyder att man slår samman effekten av tusentals ställen på DNA och räknar fram en poäng som kan förklara något visst beteende eller någon viss funktion. I det här fallet så använde vi oss av ett mått från en annan forskargrupp. Och de hade använt mer än 1 miljon deltagare för att räkna fram ett poängsystem som kunde förklara utbildningslängd. Som ju också, inte så förvånande, korrelerar högt med kognitiv förmåga. Sen så tittar vi på miljön. Och där hade vi ett mått som är ganska standardiserat här. Någonting som kallas för socioekonomisk status.
som var ett sammanslaget mått på föräldrars utbildningsnivå, hushållets inkomst och bostadsområdets brottsfrekvens. Neighborhood safety. Sedan så försöker man lägga ett stort statistiskt pussel för att förstå hur det här hänger ihop. Så jag tänkte vi skulle ägna resten av kvällen åt den här sliden. Det ska vi inte göra, men vi kan titta på några små slutsatser som man kan dra här. Det där vi tittar på nu, det är effekterna från miljö, alltså socioekonomisk status, på arbetsminne, working memory. Och både miljö och genetik har alltså en effekt på arbetsminne. Och som ni ser så är faktiskt miljöeffekten här, den oberoende miljöeffekten, nästan dubbelt så stark som den genetiska effekten. Likadant när vi tittar på hjärnans struktur, hjärnbarkens yta här, så ser vi att båda två spelar en roll, oberoende av varandra, och faktiskt lite starkare effekt av miljön. Och kanske det mest intressanta här är just utvecklingsaspekten. Här ser vi att miljön har en påverkan på hjärnans utveckling under hela tonårsperioden. Och det här är en ganska viktig slutsats här, eftersom man pratar ju och är väldigt mån om ofta små barns miljö. Men miljön fortsätter att spela roll ända upp i tonåren. Vi kan också titta lite närmare på hjärnan. Det här är lite konstiga bilder, men vad det är en tvådimensionell representation över hjärnans yta. Och närmare specifikt effekterna av då genetik och miljö. Ljusare färger här betyder att genetiken har en starkare effekt på just den ytan i den delen av hjärnan i det här fallet. Så om man tittar på miljöeffekterna där längst till höger, så ser man att den har en effekt på nästan hela hjärnan. Och det är lite dåliga nyheter, därför att om det hade varit någon specifik del, bara till exempel språkområdet, ja, men då hade man kunnat gå in kanske med en intervention, språklig intervention. Men här verkar det vara väldigt många olika, eller i stort sett globala effekter, inga regionala som stack ut. Vad gäller genetiken så var det också en global effekt, men också en liten effekt ovanpå det i det här området, parietalloben, som är väldigt intressant för sådana nördar som jag, därför att det har med arbetsminne och problemlösning och uppmärksamhet att göra. Vad de här stora globala förändringarna från miljön beror på vet man inte exakt, och vi kunde inte säga det från den här miljön, men det finns kända negativa effekter såsom problem som kan uppstå under graviditeten redan, förlossningskomplikationer, stress under uppväxten eller brist på kognitiv stimulans. Men låt oss gå till lite positivare miljöeffekter istället. Den mest och mest reliabla positiva miljöeffekten är kanske utbildning och skolgång. Ett flertal studier visar på att varje år av utbildning ökar med IQ med mellan 1-5 poäng. Däremot så vet man inte riktigt hur det hänger ihop med miljö och genetik, hur det interagerar med det här. Och det är inte så himla lätt att ta reda på skolgångens effekt hos barn, därför att de äldre barn har alltid mer utbildning, så att det är väldigt svårt att separera de här. Men det är inte omöjligt, och vi använder oss av en speciell metod som beror på det att man delar in barnen i årsklasser beroende på kalenderår. Så någon som är född 1 januari 2016 har nästan ett år biologiskt högre ålder än någon från i december, men de har gått lika långt i skolan. Någon som är född några dagar senare, de har nästan samma biologiska ålder men mindre skolgång. Och det här är en sorts naturens experiment som faktiskt kommer från ekonomisk teori och tilldelats Nobelpriset i ekonomi för några år sedan. Så vi studerade drygt 6 000 barn, snittåldern 10 år. Vi tittade på arbetsminne, flytande intelligens, det vill säga ungefär icke-verbal problemlösningsförmåga. Och så kristalliserad intelligens som har mer med kunskap och språk att göra. Så tittar vi på miljö, samma mått som förut, och genetik. Och det här är effekterna vi ser, oberoende av varandra. Så ett år av biologisk åldrande
har de här effekterna, ungefär samma effekter som ett år av skolgång, oberoende av varandra, alltså när man räknar bort effekten av det ena eller det andra. Så tittar vi på till exempel kristalliserad intelligens där, så är det precis samma effekt av biologisk ålder och skolgång. För arbetsminne har vi till och med en starkare effekt av skolgång. Både genetik och miljö har en effekt, ungefär samma storleksordning som vi såg tidigare. Men vad som är intressant med den här bilden är att det här med miljöeffekten här, det är den sammantagna effekten av 10 år vistande i en viss miljö. Men skolgången, den är additiv. Det vill säga 2 år av skolgång har dubbelt så stor effekt. 3 år av skolgång, 3 gånger så stor effekt. Så det betyder att om vi vill titta på möjliga interventioner eller sätt att kompensera för en problematisk miljö, så är skolgång en god faktor. Skärmtid är något som vi varit inne på lite grann här och som oroar många. Och det finns mycket tyckande om det här, och det är svårt att studera. Därför att om man hittar till exempel att barn som tittar mycket på tv presterar sämre i skolan, så vet man inte vad som är orsak och vad som är verkan. Är det så att tv-tittande påverkar skolgång, eller är det så att de som är skoltrötta tar tillfället i akt och tittar mycket på tv? Så man behöver longitudinella studier. Men även om man har longitudinella studier, så behöver man också ta hänsyn till genetik och miljö, som vi har sett i alla de här tidigare studierna. Och vi fick chansen att göra en sån studie ganska nyligen, som kom ut förra året bara. Vi hade drygt 5000 deltagare, som i första tillfället var 10 år, andra tillfället 12 år. De tittar ganska mycket på tv, de använder sociala medier och de spelar spel en timme om dagen. Pojkar mer än flickor. Och så tittar vi på genetik och miljöfaktorer. Återigen, den här skulle vi kunna tillbringa resten av kvällen med. Det ska vi inte göra, men sammanfattningsvis så har vi många psykologiska tester vid en första tidpunkt, många psykologiska tester vid en andra tidpunkt. Så vi får en bred uppskattning av generell kognitiv förmåga. Och så tittar vi på förändringen. Och det enda som är intressant egentligen i hela bilden är hur påverkar olika typer av skärmtid förändringen i kognitiv förmåga här. Just här så ser vi att titta har en viss positiv effekt. Men när vi gjorde kontrollstudier senare så försvann den. Så sammantaget att titta på tv eller video hade varken negativ eller positiv effekt. Att använda sociala medier hade inte heller någon signifikant negativ eller positiv effekt. Och att spela dataspel hade till och med en svagt positiv effekt. Så det här betyder ju inte att alla föräldrar ska gå hem och köpa nya Playstations här. Men det betyder att många föräldrar kan kanske oroa sig lite mindre för sina barns spelande. Och sen så är det också en intressant effekt med det här, att det generellt visar att kognitiva förmågor är formbara. De påverkas inte bara av sådana saker som social miljö, utan också aktivitet. Alltså de går att träna upp. Och det här är ju någonting som vi har forskat om i 20 år, och där vi var pionjärer och visade att arbetsminne kan tränas upp, och hos barn med ADHD så ger det ett bättre arbetsminne och det ger mindre symptom på uppmärksamhetssvårigheter. Det här är robusta effekter. Det här är 6 olika metaanalyser som visar olika former av arbetsminnesträning och hur det förbättrar otränade tester av kognitiv förmåga. Däremot vet man nästan ingenting om vad genetiken spelar för roll här. Så det ville vi titta på. Så vi hade en studie där vi tittade dels på hur arbetsminnet förbättras med ålder och hur arbetsminnet förbättras av träning. Och så tittar vi på vilken möjlig roll genetiken spelar här. Och till vänster här så ser vi ålder här från 10 till 25. Så om ni ser, arbetsminnet förbättras med åldern. Och här ser vi hur arbetsminnet förbättras med träning. Men det skiljer sig mycket mellan individer. Så här ser variabiliteten ut inom hur mycket man förbättras från ett år till ett annat.
och också hur mycket man förbättras av träning. Och det är ungefär en trefaldig skillnad i hur mycket man reagerar på den här typen av träning. Och när vi sen gick till genetiken så kunde vi se att det här polygenetiska måttet förklarade en ganska stor del av skillnaderna mellan individer. Så hade du högre poäng så förbättras arbetsminnet mer från ett år till ett annat. Hade du högre poäng så förbättrades också kapaciteten mer av träning och ingen interaktion. Så det här är intressant därför att det visar på likheter, ett överlapp mellan träning och normal utveckling. Det vill säga det är möjligt att mycket av den utveckling vi ser över åldern är förmodligen ett resultat av kognitiv stimulans i vardagen. Och det är också ett effekt av ett roligt exempel på interaktionen mellan miljö och genetik. Så det här har visat på lite olika effekter av hur genetik och miljö påverkar kognitiva funktioner samt hur de interagerar. Och förhoppningen är ju att lär vi oss mer om de här funktionerna så kommer vi också få en bättre chans att ge fler barn en chans att utveckla sin fulla potential. Tack så jättemycket. Tack Torkel. Vill du komma och sitta i min ja. Ja, ta med dig ja. Rickard du. Ta med dig vatten. Jag tar med mig vatten. Du alltså jag är så fascinerad. Jag vet inte vad ni men det är så fascinerande att man kan mäta sånt här. Det är helt otroligt. Mm. Ja. Vi har ju hjärnan här. Om jag förstod det rätt nu så om vi, från början så visar du det här gula och som då visar sig över hela området. Ska man se också hur på djupet det jobbar i hjärnan eller är det bara ytskiktet på hjärnan? Man tittar hur... Ja, det är möjligt att det beror på lite grann vilken metod man använder. Men använder man en MR-kamera som i det här fallet så ser man tredimensionella bilder av det hela. Så man kan titta på volymerna också. Det är en annan i djupet på hjärnan. Kommer det göra andra resultat? Ja, det är ju intressant på andra sätt. Det här var ju övergripande, men ja. Naturligtvis vi skulle kunna tillbringa en annan kväll med detaljer. Ja, såklart. Ja. Jag tänker också, och det vet jag inte egentligen om du kan fråga på, svara på, men jag frågar ändå. För jag vet att vi pratar om att det gör, nu visar du att det ger ingen större skillnad att titta på skärmarna eller på tv eller på, spela spel. Men att läsa böcker. Då. Det tar du bland annat upp i din senaste bok. Ja. Att man läser en fysisk bok eller att man läser från en platta eller en dator. Vad är skillnaden där då? Ja, det här har man sett att det går sämre tyvärr att läsa från skärm. Läsförståelsen blir sämre. Och det är ganska stora effekter. En sexåring, eller vill säga en sjätteklassare som läser på skärm har ungefär samma läsförståelse som en fjärdeklassare som läser i en bok. Sedan så finns det ju andra negativa effekter apropå digitalisering i skolan. För att de här kognitiva funktionerna som jag pratade om nu, de är ju helt centrala för att koncentrera sig och lära sig i skolan. Och en stor bov i det här dramat är just distraktioner. Blir du distraherad så försämrar det din koncentrationsförmåga. Du förlorar information från arbetsminnet. Och vad datorer i skolan gör tyvärr till väldigt stor del är att introducera distraktioner. Ah. Så det här har man sett i stora PISA-undersökningar att ett mått på hur mycket skolan har digitaliserats är direkt negativt kopplad till hur skolans prestation, även när man har kontrollerat för allt vad man kan kontrollera för. Men skulle det vara även skillnad om man har den här plattan på flygplansläge? Det kan inte blinka in något TikTok eller det kan inte flashas upp någonting där man har inte flera flikar eller fönster att klicka på. Jo, men det är möjligt att vi kan komma på lösningar hur vi kan använda de positiva aspekterna av digitalt lärande. För det finns många möjligheter där också. Ja. Så att jag är inte generellt mot skärmar alls. Men vi måste lösa det på något sätt. Vi har gjort studier till exempel på hur yngre barn kan använda plattor för att träna matematik och kognitiv förmåga. Mm. Men då var de, precis som du säger, helt låsta från andra aktiviteter. Just så att det var bara det man gjorde. Mm. Mm. Ja, jag skrev också upp det här med att barn som
har fått cancer och medicinerats och behandlas mot det, att de också får en sämre kognitiv förmåga. Är det tillfälligt eller är det permanent? Det är åtminstone över flera år. Ja, det är så. Wow. Men å andra sidan, det är möjligt att det går att göra någonting åt det. Just den här arbetsminnesträningen som vi pratade om här har använts av på amerikanska forskargrupper för just den här gruppen. Och har en positiv effekt på deras arbetsminne och koncentrationsförmåga. Sen säger du också att, miljön är dubbelt så stark som genetiken i sin påverkan. Någonstans finns det lite, är det förhoppningsfullt också, tänker jag. För då har man ju möjlighet att faktiskt göra någonting. Inte minst jag med mina barn när jag inte hade så bra betyg i skolan och hade det kämpigt. Så tänker jag, men det hänger inte bara på att de ärver min hjärna, stackarna. Utan det går att påverka. Det går att hjälpa dem på olika sätt och hitta det då. Ja, det är det positiva budskapet här. Mm. Så vad vill du säga till det här gänget och kanske inte minst lärarna då, som sitter och lyssnar och de som jobbar i skolmiljö? Vad ska man tänka på nu när de här digitala verktygen kommer och kanske Skolverket eventuellt då inte lyssnar på er utan driver igenom den här förändringen som de är på gång? Ja, det enkla men viktiga budskapet är väl att vi måste titta på forskningen först. Det som händer i skolan bör inte drivas av politisk vilja eller tillfälliga trender, utan vi bör i möjligaste mån basera det på forskning först och ta reda på vad olika åtgärder har för effekt innan man rekommenderar dem att på ett helt land. Så att det är ett farligt experiment. Tack så mycket. Torkel.